Japan? Hände det någonting jätteroligt eller annorlunda där? På första konserten fick vi en chock. Så här, vad är detta? Liksom, folk var helt knäpptyst och stod bara så här. Och liksom, kanske några låg och lyssnade. Så här. Och sen när låten var slut så här, så... De väntade med att applådera ända tills gitarren hade tystnat. De såg liksom att någon gick efter en handduk och de förstod att nu var liksom låten slut. Så applåderade de ungefär så där länge. Sen så slutade de då jätteapplåd. Så helt tyst. Då blev man så stressad och skulle byta gitarr och så på nästa låt. Visst att de vill liksom inte störa va? När vi håller på med våra konserter. Och de vill liksom, samtidigt för sin egen del så vill de liksom kunna njuta så mycket som möjligt av musiken. Och liksom, de vill inte missa något, de vill inte hoppa runt och dansa och grejer så här. Så det var inga skrikande kvinnor som stod och... Jo, alltså, det är i sådana fall om vi framkallar det. För när man säger, om man står och spelar låtarna perfekt, det kan se skålskilt och cool ut, men man spelar jättebra, men inte gör något speciellt. Då är det exakt det scenariot som Peter beskriver. Men vi upptäckte sen att om vi tar tre steg närmare den här tjejen som står där och blickar lite, då börjar hon skrika. Ja, men man märker, men jag tror det kanske blir så att man, först var man helt chockad, så här, så liksom testar man, så liksom gjorde man lite så här clash-hopp eller något så här, hoppar till lite så här, och då liksom bara, ja, då blir alla så här, och sen börjar man pröva på springa fram lite så här, eller någon del vad man nu gör liksom, eller liksom fria lite till dem så här. Hur är det, vad är det för skillnad på svensk publik och publik när man är utomlands generellt, till exempel i USA? Jag tror att, jag vet Nina sa att det är egentligen bara Japan som skiljer sig, det stämmer ganska bra. Fast å andra sidan så tycker jag att det är lite tråkigt med Sverige, men jag kan förstå det också. Att här kan man inte riktigt slappna av när man går på konsert, utan man liksom står och tittar så här ska man liksom se ut lite så här, va? Försöka imponera på mig, för istället för att ja, njuta då för uppenbart så får jag känslan av att de gillar det. Skivbolagets viljor på vad ni ska göra och etc. Upp tills idag faktiskt så har jag inte känt någonting som att vi skulle ha blivit styrda, fast idag fick jag nog med näsbörjan tror jag. Vad hände? Ja, det är en lång historia fast ja, det är nog för långt för att berätta i tv. Men det var lite... Det var lite jobbigt. Men berätta korta drag vad som hände. Nej, jag vet inte ens om det är riktigt bra att säga i tv. Men det var något vi skulle spela i någon tv. Och då tyckte de att vi var lata som inte ville göra det. Fast vi hade bara en vecka ledigt. Då. Och det innebär att de ska ta flera dagar där. Då, så att, och då tyckte de att det var ingen... vidare idé och köra vidare med oss. Fast det var från högre instanser kan man säga. Det var inte riktigt vårt skivbolag. Mer från utomlands kan man säga.